Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå och varmt välkomna till en ny video. Så i flera månader nu har jag spelat vänskapsmatcher, Division Rivals, Week League, allting för att kunna få 50 stycken ikonpoletter till att kunna göra detta 92 plus anfallar ikon moments spelarvalet. Det här är från Icon Swaps 3, vilket är den sista Icon Swapsen på hela FIFA 21 året. Och igår så öppnade det spelarvalet och 16 paket till på stream. Så tumma snälla upp den här videon. Det har tagit så lång tid att få detta spelarvalet. Kan vi få 1800 likes, för vi fick en ganska bra Icon Moments-spelare också. Av någon anledning så hörde många av er av till mig och sa att ni inte fick någon notis om streamen. Så om ni tycker om det jag gör, får ni jättegärna prenumerera och sätta på notiser. Då får ni notiser varje gång jag laddar upp en ny video eller streamar. Men boys, nu behöver inte jag prata mer. Tack så mycket för att ni kollar. Här har ni highlightsen om ni har öppnat mitt 92 plus anfallar ikonspelarval. Yo! Boys! Va? Lagger det för er? Åh gud, det lagger ju sönder. Okej, vänta, vi startar om streamen. Kom in direkt igen, okej? Kom in, jag kommer bara starta om den jättesnabbt och sänka bitraten. Det går jättesnabbt, okej? Åh gud. Åh! Vet ni vad problemet var? Problemet var att jag hade för låg bitrate, okej? Jag skulle höjt bitraten. Så jag hade typ på 30 bitrate, vilket gjorde att det blev dålig kvalitet. Så om jag hade höjt det från början så hade jag fått bra... Jag fattar, alltså, jag kommer låta gammal nu, men teknologi är typ det sämsta som finns. Vi går in. Åh! Josef, vänta, vad? Det var någon som skrev Josefio. Han finns faktiskt. 17 segment. Det var ingen ikon igen. Jag sparar mina ikoner helt onödigt. Okej, roulette för packet. Jag vill göra en stat reveal faktiskt. Men är det bara Josef? Vi har bara varit en ikon SPC. Alltså, wow. Ja, de är lite snåla med det. Här har vi spelval som vi kommer öppna idag. 8 och 7. Vi ska se hur långt kvar är vi. Jag borde ha de allra flesta nu. Så vi har fem till, så vi behöver två till. Vänta, va? Har inte jag klarat två stycken? Jag har kvar, jag har faktiskt kvar. Vi har en match på Serie A och tre matcher på Premier. Jag borde gjort detta tidigare. Vi kan pace igenom detta, det är lugnt, okej? Okay? Det kommer inte ta så lång tid. Vi gör den snabbt, vi måste ändå göra den. Det är ingen fara, det kommer gå jättesnabbt, ni behöver inte oroa. Jag har redan Premier League-laget. Jag gillar detta. André skriver, kan du ge mig mod och så får du massage av Hazard. Vi tar den. Jag har inte öppnat den boys, vi måste först spela för det. Men det är också nice är det att spela för det, för det blir lite mer av en tillfredsställelse när man faktiskt får öppna det. Hurricane. Oh my god, alltså jag förtjänar att ha typ minst 5 mål. Jag hatar detta. Det är straff. Bra. Vänta, det kan... vi måste missa straffen. För vet du vad jag hatar? Detta objektet. De matcherna som du måste spela, de får du genom att passa och göra mål. Hur kom den i mitten? What? Hur kom den i mitten? Nej, alltså jag orkar inte. Hur kom den i mitten? Det där är nog den... Oh my god. Det här är... Klaus bror, avslutar det och regi. Snyggt. Så lätt det är. Kom igen, en match till. I Premier League i alla fall. Sen har vi en match i Serie A. Och sen har vi ikonspel. Kom igen, lämna. Bror, jag orkar inte med detta. Jag har lämnat hela tiden. Hur många tittare har vi? 800! Jesus, jag skyndar mig boys. Jag är ledsen. Jag drar ut på detta riktigt långt. Eller jag drar inte ut med mening. Det är inte ens mitt fel. Swish, det finns ingen swish. Och jag menar, tack vare er. Tack vare att ni liksom hjälper mig och bara alltså, supportar mig genom... samarbeten och allt sånt. Det är att kolla på mina videos, kolla på adsen. Jag behöver inte att ni donerar. Snyggt. Åh, Jorginho! Jag menar, det räcker med att säga att han är Chelsea-spelare och se på det där. Tack, han lämnar. Okej, vi har en ikonpolett, okej? Ser jag en match kvar. Jag behöver börja ett mål, okej? Och sen, ser ni här, det är helt cleant, okej? Det finns ingen ikonpolett kvar. R997, jag swishar dig 100 000 kronor. Kom privat om du får den, okej? Din pappa brev. Det namnet, det säger direkt att du är pålitlig kille. Så. Streamar på Twitch istället. Det begränsar spammet eftersom att det finns långsamt lag. Det är sant. Men sen gillar, jag vill, alltså varje gång jag går in på Twitch. Jag gillar inte, alltså, eller det ser ganska mysigt ut med det mörka och sådär. Men det ser svårt ut för streamers. Jag är bara familjär vid liksom, vid YouTube. Så jag gillar YouTube. Jag har 900 views, det är ganska sjukt faktiskt. Jag tror att det är det mesta jag fått i någon stream. Snyggt. Hittar du bara ditt mål?
Ja, det är för lätt med Dybala. Det är för lätt med Dybala. Alltså, jag orkar inte ens. Dybala är... Han är så underrated. Jag gjorde honom i min första stream. Och ska du på riktigt inte lämna? Jag gjorde precis ett mål utanför boxen. Nej, det är nog det mest toxic som någonsin hänt. Herregud. Kolla, jag ser Dybala där. Och sen bara in till honom. Så, nu måste du lämna, bror. Du, det finns ingen anledning för dig att stanna kvar nu. Det finns ingen, för du kommer inte tillbaks. Du kommer inte tillbaks. Nej, jag svär på Gud. Ska du på riktigt? Ser ni den här killen? På riktigt, vad håller du på med? Ah, det här är sista matchen vi måste spela innan vi kan få spelvalet. Så EA är bara, okej, vi skickar ut vår svåraste motståndare. Eller inte ens svåraste, vår jobbigaste motståndare. Kom igen, jag orkar inte. Hur har du energi för detta? Har du ingen värdighet, bror? Det är inte ens det målet du behöver göra. Du behöver göra målet utanför. Det gör de 5 sekunder. Kom igen, lämna. Lämna, vi... Ja, vi orkar inte för detta. Vi orkar inte. Och vi har nästan 1000 visningar. Kom igen, vi bara lämnar. Tänk att jag lämnar vid 2-0. Och han bara... säkert vid 10-0. Han bara, nej. Det finns fortfarande en chans. Det här är ett dåligt lag. Vänta, det är inte samma person vi mötte, eller hur? Tjena Skåra, dina videos är grymt bra. Tack, mannen. Tack. Jag kör daily upload nu. Denna månad som ni säkert många ser. Och jag ska vara ärlig, det sänker lite kvaliteten på mina videos. Jag märker det själv. Men det är snällt av er att säga att ni fortfarande tycker om dem. Men mina videos blir definitivt bättre om jag inte behöver ladda upp dailyn. Fuck, det är därför jag inte streamar. Jag kan inte prata. Min hinner Spinazzola. Kolla spacen för den här killen, va? Och han är skadad nu också. Det är faktiskt så synd för Italien. Jag vet inte hur de kommer att hantera det. För Emerson är liksom bra. Men han är inte så bra. Han funkar inte på samma sätt. Snälla, denna killen måste lämna. Yes, tack. Vi har det! Vi har det! Yes, vi har det i K-spelvalet. Okej, bra. Boys. 1030 visningar. Okej, nu har det. Kom igen. Ej, vi är klara. Vi är klara. Vi är så klara för att få vår Cruyff nu. Kom igen, Johan Cruyff. Mannen där uppe. Nu kör vi. Jag hypar upp nu. Som in i. Kom igen, boys. 5 stycken objekt. Ej, vi är äntligen klara. Vamos. Bara för OCD:s skull. Sådär. Snyggt. Det här. Vi är äntligen klara. Hypa upp chatten nu, boys. Hypa upp. Kom igen. 5 stycken i komponenter. Det har bara tagit upp 2 månader. Vi måste gå igenom detta strategiskt nu, okej? Okay? Vi kommer öppna det, ta en bild på. Och sen ska vi bara gå igenom varenda spelare. Så lite av en stretchbild. Går det bra med er? Jag vet inte om ni fattar. Jag ska ladda ner en bild på Cruyff lite snabbt. Cruyff. Hot. Här är mannen. Kolla, jag sa det. Käkben och stål. Kolla, hur kan man ens ha ett sånt ansikte? Bara går. Oj, ni ser inte mig. Bara går sådär. Hur ska jag göra detta? Kom igen, hype upp det! Kom igen, ni kommer inte se något sånt här liknande paket i hela FIFA 21. Det kanske är lite tidigt att öppna detta nu. Vänta, vi behöver inte ens stanna. Jag vet inte vad som händer. Nu öppnar vi, kom igen. Jag måste stänga av musiken. Vänta, det här, jag måste göra allting. Vi stänger av tvn, sådär. Öppnar. Har den öppnat sig? Den öppnar sig. Okej. Den är öppen. 1150 viewers. Oh my lord. Start reveal. Okej, så jag har inte ändrat någonting. Nu går vi. Vi kan ta första spelaren. Så, jag tror att det är. Jag börjar skaka lite. Nej, det är inte stats. Vad som händer? Där. Okej. 84 fiskhåll. Det är inte R9. Nej, det är inte R9. Han har skjutit 9. Nej, det är typ Lineker eller någonting. Det är någon riktigt... Kantorna kan det vara, to be fair. Det måste vara väldigt dålig. Okej, min kamera är... Mitt feta ansikte i vägen. 86 dribblingar! 82 passningar. 93 skott! Okej, 89... Vänta, vem är detta? Det är typ Budgio. Det är Kluivert, okej. Kluivert. Det är to be fair en anfallare från Nederländerna. Okej. Första spelaren. Det är lugnt. Det kan finnas en till, okej. Vi letar efter 79 fysik, för det är 9. 80 fysik, jag menar, vad har Cruyff ens? Om det är bra dribblingar här, så kan det faktiskt vara. 95 dribblingar. Vem kan det vara? Det är väldigt bra dribbling. Vadå L? Ja, för Kluivert i så fall. Det här är Odin center forward. Oh my god, vänta, va? Vem har 99 skott?
Vem har 99 i skott? Oh, Puskas! Oh, jag har redan honom i baby! Nej! Jag har redan honom i baby! Hey, to be fair, det är dock väldigt bra. Det är väldigt bra faktiskt. Man såg förut Zidane på första. Bro, man kan inte få Zidane, han har Cam, bror. Tillbaks, tillbaks. Det finns en till. Puskas är bra. Puskas är dock väldigt bra. Och han, jag tror att han finns i detta iconswapset. Om, vad har Cruyff för... Eller jag vill inte ens kolla vad Cruyff har för fysik. Vi är tillbaks. Det här är sista spelaren. Det här är spelaren som räknas. Okej, okay, kom igen. Kom igen. Kom igen. 88. Åh, nej. Det kan vara kanterna. Det kan vara kanterna. Om det är bra dribbling... 50... Åh, nej. Det här är någon... Åh, jag tror att Puskas är den bästa. Oh my god. Nej. Puskas är bra, eller? Det är väl bra? Jag menar, oh, han var första spelaren, jag tog helt fel. Jag menar, han är bra? Jag menar, jag har en Puskas baby, men det är 99 skott. Kolla det, nej, jag såg också, jag sa förut att jag fick kolla på en dokumentär om Cruyff. Och från samma kille, jag tror att han heter Raymar Football eller någonting. Och han snackade också om Puskas. Denna kille, borde vi ta honom igen? Jag har honom i baby, han har 99 skott. Puskas moments kostar 1,1 miljoner, jag tror att det är faktiskt väldigt bra. Men nu kommer jag två Puskas, jag gillar inte det. Vi måste ta honom dock, han har 99 skott. Det är dock, det är lugnt. Okej, okay, men lämna inte, det är inte över än. För vi har 16 paket kvar nu. Vi har 16 paket. Jag måste ändå säga att jag är nöjd över det ändå. Ja, det är faktiskt inte så dåligt. Jag trodde att vi skulle, jag trodde lite på en Cruyff typ. Men Puskas, jag visste typ att min packlack fanns i spelval. Så gott som 4 star med 99 skott. Jag har ju kört väldigt, väldigt mycket med hans baby. Väldigt, väldigt länge i många weekly leagues. Och han är faktiskt bra. Okej, okay. Det är lugnt. Vi har många paket kvar. Det finns fortfarande en chans. Tänk om vi får en ikon Cruyff för dessa paket. Vi har 50 kopack, 2 stycken 50 kopacks. Jag hade gärna haft liksom Puskas baby, typ Cruyff och Pelé. Men liksom det är också väldigt, jag har packat Pelé. Jag vet, ni kommer skriva, åh, du har packat Pelé. Det bästa jag har fått en Aubameyang på 3 år. Jag gjorde detta Team of Season-spelare 85-90. Jag tror att man kan få ganska bra saker. Walk out, Team of Season, wow. 85 rated, ja. Eller? Jag tror att det var han en Sunso. Finns alltid folk som har fått bättre, det är väldigt true. Daka, jag har honom i röd, det är faktiskt ganska bra. Jag tror att folk kommenterar i den video också. Jag öppnade, det var typ mina sista rewards, eller mina näst sista. Jag fick val mellan typ en anfallare från MLS som är 91 rated och Daka, så tog jag Daka bara för att jag redan hade han andra. Jag vet inte, jag tänkte vara jättedåligt där. Ronaldinho. Säger Ronaldinho, nu ser den här kommentaren. Ronaldinho. Jag har fortfarande lite paket. Alltså 50 packs är legit bra. De är faktiskt väldigt, väldigt bra. Två, typ tre stycken boards i rad. Skojar du? Skojar du med mig? Två stycken boards i detta paketet. Vi kan ta ett 50 pack bara för att spice upp det. Kan du testa Puskas nu? Ska jag vara ärlig? Alltså gameplay just nu suger. Jag vet inte varför. Jag hade inte ens kunnat föreställa mig och bättre och spela weekly. Och verkligen inte rivals. Vad är det för 85 rated? Banega. Vi får dra ut lite mer på det, typ 5 minuter till, tills vi kan få vårt preview pack. Jag har fått bättre saker i typ 5000 paket. Schmeichel, det är to be fair väldigt bra. Grimaldo, åh nej. Han är 84, boys. Ursäkta mig, men jag måste faktiskt. Ni sa att det fanns 81 plus spelarval. Ljög ni bara för mig, eller finns de faktiskt? Grimaldo, ska vi börja på Josep? Vet någon hur mycket han kostar? Ni ljög inte, på riktigt. Vi gör den. Vi måste lämna in Morales. Och sen Grimaldo har vi också. 81, kom igen. Neymarcito. Deli Alli, du skojar. Paqueta, är han bra värde? 87-85! Vad krävs för Dolberg? För vi har Grimaldo. 94 Dolberg, jag kan göra honom i och för sig. 84 lag, jag borde kunna göra det. Dolberg 94, det var bara en liten interruption. Jag vet inte varför ni tog så lång tid på er att bygga den här specien. Ej, strunt samma, jag tar det. Vi har ett 50 pack och sen ett preview pack. Och om vi inte får en walkout och någon av dessa packsen, då är något fel på samhället. Bara 50 packs igen. Det är 2,6% chans att få en sommarstjärna. Okej, okay. Kom igen, kan vi få en walkout här? Är det möjligt? Nej, det är inte. Okej, det här är sista paketet. Hur fick jag detta paketet? Kom igen. En walkout så kommer jag dra förbi skärmen. Okej, så det. Ja. Det är en Libertadores. Det är de bästa korten i spelet. Ja, jag tror att jag måste avsluta streamen ganska snart. Vi kan ta och kolla lite bara
på hur passar Puskas lag. Alltså så många icon swaps, så många en liga matcher jag spelat, så mycket division. Alltså jag har spelat 40 division rivals matcher bara för att kunna få två stycken ikonpoletter. Vi måste göra en video på detta. Vi kommer göra en video på det. Gud, detta laget nu också. Boys, lite innan vi avslutar streamen, jag kommer dra lite prediction. Italien, nej. Jag vill att Italien kommer vinna, men jag tror att England kommer vinna. Men boys, det var allting för dagens stream. Den blev väldigt kort, men jag var tvungen att avbryta nu. Jag har andra saker att göra. Så tack så jättemycket till alla som kom in. Det är väldigt kul. Kul att streama igen. Jag vill göra detta oftare. Vi måste göra detta oftare. Men det kanske blir ett litet tag nu. Tills FIFA 22 i alla fall. Så tack så jättemycket för att ni kom in. Så ses vi imorgon. Daily uploads fortfarande. Ha det jättebra nu, och hej då.